min yngsta dotter. Och sen har vi Fanny och Erika och Jenny. Och så har vi Sivs jänta, hon som står framme där. Och Sivs är här. Och sen har jag min fru här. Jag har min son Gunnar. Och så har jag... Vem är det? Gunnars jänta. Och så har jag Gunnars fru. Och så har jag Gunnars andra jänta. Och så har jag hennes man, Erik. Och så har jag... Och Ludvig förstås. Och så har jag Christer. Det är Fannys grejer. Annette. Kille. Hon står här. Sen är det hennes son. Och så har vi hennes dotter. Som har de här ungarna. Elin och Frida. Frida och Emma. Och så hennes kille. Han heter... Lennart. Nu är jag klar. Ja, Lotta, hon är sidan. Pojken är Rickard och hans fru och Lisa. Och här är Erling och Mål. Vi har inte något. Tillsammans med min far, mera känd som Robinson Kent. Vi har ju lite festligheter på gång här nu framöver. Bland annat den sista juli så har vi MC-fest. Familjefest kan man säga. Sen den 14 augusti då har vi en ny Robinson-fest här uppe. Och då kommer hela gamla Robinson-gänget plus lite annat folk. Lite andra kändisar. Så det var vi på gång framöver här. Sen är det konferenser och festligheter av alla olika slag hela året runt. Förutom juli månad, det brukar vara si och så eftersom jag mest jobbar då med konferenser. Och när man har konferenser så brukar man ju följa skolåret. Men det är trevligt att ha er här som en släktträff idag. Nu har jag tänkt så här va, att ni ska få äta lite gott. Det är alltså glödstekt lax inne i grillkyrkan här. Vi har buffé uppe på terrassen. Vi har bakning i bagarstugan och där ska jag gärna vilja att föräldrarna följer barnen om de vill baka. Det brukar bli lite krig där inne bland degbullarna annars. I kåtan där har jag kolbullar. Den som vi går dit ut och äta. Det med kolbullar, alltså det är ju typ en fläskpannkaka med lingonsylt kan man säga. Trollbacken i sig blir ett aktivitetscenter men har ju då byggts upp under åren. När vi kom hit för 10 år sedan så fanns enbart det huset, det som jag står på nu. Det var väldigt förfallet. Det använder jag numera som personalhus, lite förråd och sånt där. Sen har vi kommit till en grillkyrka. Den byggde vi för att kunna vara ute vid dåligt väder som snart tittat hit. Och det ryms ungefär 150 personer under tak samtidigt som man sitter ute. Baren där, det är mitt raffinaderi. Den är tyvärr stängd idag. Men den är hemskt roligt åt. Hemskt roligt. Kåtan här, den är ett par år gammal. Den förra, den brann ner.
Det var lite festlighet där, det var lite hettigt. Så när vi kom på morgonen därefter, då var det baska kvar. På andra sidan där håller jag på med en trolloge. Det blir en konferenslokal på övervåningen, lite matlokaler med mera. Där har jag alltså mitt kök och mitt diskrum med mera. Inte att göra där inne för utan att slicka näsan. Det är så trångt så du får inte ner byxorna där inne. Jag vet inte vem de har gjort dem därefter. Sen när man sitter ner på den där toaletten där, då kan man inte vara trög i magen för rutan är precis i ansiktshöjd. Men de är roliga, ni får gärna prova dem. 52 sekunder. Det var i fjol på Robinson-testen och han var som en apa. Och målen är under. För en trekamp in i Tängahuset här bak. Lite ledhuvudkross och lite spikslagning och lite avaj där ute. Sen får ni gärna prova grejer som finns runt om här. Ja, välkomna. Är det något annat så får ni fråga om det. Fisken där, buffén där uppe och baken i bagarstugan. Varsågoda. Nu är Thomas irriterad. Han smättas fruktansvärt. Nej, Jimmy. Har du inte hållt fast? Då är det röra på sig. Ja. Vänta, vänta. Det går ju inte. Jimmy, far då. Hur skönt är det där? Ta Jerry för fan! Ta! Det var det här jobbet var! Hahaha!